Tjena Robert, det är Hinchelwood på hisnande historier. Ja, hallå doktor. Dock, ja. Jo, för att lyssna på våra shower går du bara in på hisnandehistorier.se. Ta alla avsnitten där. Vi håller på med nya äventyr nu också. Och det kan ju passa dig, du är en sån här äventyrssnubbe. Men skulle du glömma igen så har du adressen på en lapp i innefickan. I'll just get in my pocket. Du skulle inte tro mig om jag berättade. Du kan ladda ner avsnitten också på iTunes. Bra, då vet du. Yeah, I hear you. Vi är fortfarande på för nästa lördag. Robert? Robert Mitchum. Stum av förvåning. Ja, men det är inte så konstigt.